Varför finns AMA och vilket är dess syfte? AMA står för Allmän material- och arbetsbeskrivning och är ett referensverk som används vid upprättande av beskrivningar och utförande av byggarbeten i Sverige. I AMA finns tusentals beskrivningar av beprövade lösningar av utförande och olika materialval. Syftet med AMA är framförallt att hjälpa till att öka tydligheten och kvaliteten genom hela byggprocessen. AMA är också ett stöd och en kvalitetssäkring i byggprojektet, från det första förfrågningsunderlaget till den sista slutbesiktningen. AMA kan dessutom hjälpa entreprenörer att spara mycket pengar genom att risken för missförstånd och byggfel minskar. AMA spelar också en viktig roll när det kommer till ekonomiska regleringar i byggprojekt. Kontrakten är i många fall föremål för reglering och mängderna som framgår i mängdförteckningen ska därför regleras. Regleringar har för det mesta sin utgångspunkt i AMAs mät- och ersättningsregler, mer. Nu har du kommit en bit in i filmen. Ge oss gärna en tumme upp om du gillar den. Är du inom bygg och vill få koll på avtalsbitarna så skulle vi föreslå våra kurser för entreprenadjuridik plus AMA anläggning 23 i ett paket. AMA är uppdelad i 4 teknikspecifika fackområden samt ett administrativt område. Anläggning, hus, VVS och kyla, el, administrativa föreskrifter, AF. AMA Funktion är ett hjälpmedel för den som vill upphandla en totalentreprenad med tyngdpunkt på just funktionen. De administrativa föreskrifterna spänner över alla områden och baseras på AB04 och ABT06. AMA ges ut i nya utgåvor var tredje år, förutom AF. AMA uppdateras löpande mellan utgåvorna i AMA Nytt och innehåller generella revideringar. Det kan inkludera allt från mindre ändringar till större omskrivningar mellan 2 utgåvor, exempelvis felskrivningar eller branschspecifika justeringar som kräver omedelbar uppdatering och inte kan vänta tills nästa utgåva ges ut. Kul att du hängde med till slutet. Besök gärna vår hemsida blendifylearning.com för mer info om våra kurser eller stanna kvar i vår YouTube-kanal. Det finns mycket mer att ta del av.